Min soffa liksom gick Transformers och bara duff, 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 duff. I am now a bed. Fan, jag blir så oinspirerad. Det kanske inte är jättekonstigt eftersom att det enda jag gör är att sitta och uggla i min lägenhet på 29 kvadrat. Jag tycker inte om att gå ut. Ja, jag kan sitta här och tänka på vad jag ska prata om en stund. Men vem är det som ringer nu då? Ja, hallå? Hej! Jag börjar svimma. Du svimmar nu också, det känns ju, ja, det känns ju otrevligt när jag pratar med dig. Det blir tyst då. Så jag har luvan ut och in. Och det är liksom såhär, när man ser en random människa ha det sådär så vill man bara gå fram och bara...